avslut. Ja, så passning upp och passning tillbaka och kör! Yes, Philip, cup final tomorrow against Falun. How are your feelings before the match? Of course, I'm super excited because the arena will be full. I think it's the biggest game for the city, considering that we will play home. So that's really nice and I'm really excited. So let's go. Det är grunderna, det är det vi ska göra i 60 minuter. Det enda vi kan styra över är att få på maxprestation så högt som möjligt. Resten, det kan inte vi styra över. Ja, kom igen boys, vi gör det! Pixbo vann på damsidan igår, Svenska cupen våren 2023. Ska få fram en mästare också på här sidan och därmed en biljett till nya formatet av Champions Cup. Falens andra formation på pappret, i alla fall för spelen mot Kalmarsunds tredje. Rönnklint får inte till avslutet när han är fri med ren. Lindström får loss för Marcus Johansson, lämnar för Kim Nilsson som är inne här i fel formation och så bränner Stjernberg öppna mål.
undan den vändning. Neander Nilsson och så utanför från Lager som sen hamnar mellan Berg och Lundmark och ett litet flipperspel mellan de båda spelarna. Så är det slut. Snabba saker. Det är en väl utförd period i stort. Vi behöver ju nu se till att vi inte baggas in i någon falsk trygghet. Ett alldeles för bra motstånd för att göra det. Det gäller att fortsätta hitta lösningar, hitta fokus, rätt fokus. Mångt och mycket är det jättebra. Men så här vill inte vi hamna mot dem. Eller hur? Om det här är våra backar. Då blir vi väldigt... Alltså vi har inga alternativ. Då är det bättre i så fall att vi nästan pointar upp och att vi verkligen löper så här som vi har sagt. Att kommer det en spelare här, ja, men då löper vi och så går jag. Fyra av de fem senaste mötena har slutat med Faluns seger. Två stycken under säsongen. Senaste bara för några veckor sedan man vann 6-1 på hemmaplan, men kanske allra tydligast då finalen från i våras där Falun vann 5-4. Lundmark, Emil Johansson, Garante Karlström vänder om och den träffar en Kalmarsundspelare och Bending upptäcker den sent. Langer har med sig Kim Nilsson på bortre, litar den passningen och är det reducerat. Nödvändig reducering efter 6 minuter och 56 sekunder och det är förstås Kim Nilsson, elegant framspelad av Lang. Innan signalen går från andra period som slutar 4-1 Falun. Samtliga mål hittills i den här perioden och de har kopplat ett rejält grepp nu Dala-gänget. Väldigt, väldigt ofta när vi spelar här, när vi kommer ut och gasar på, så gör vi 3 mål. Fler än så. Nu gäller det att tro på det och gasa och slita så in i helvete. Det kommer vara, även i den här perioden, byten där vi får jobba defensivt, få vänta på rätt läge, ställa om och få målchanser på. Får läget för att göra sitt andra. 2-6. De hoppades på guld och jubel på hemmaplan och slutar med en rejäl kross när Falun vinner den här finalen med 10-2 till slut. Och är nyblivna mästare av Svenska Cupen 2023.
Kim Nilsson, det blir förlust i finalen mot Falun. Jag förstår att du är besviken, men kan du sätta ord på dina känslor just nu? Det är svårt. Jag tycker vi gör en bra första period där vi tycker har matchen. Sen är vi inte effektiva nog att sätta dit våra lägen. Jag tycker att vi har dem stundtals i andra, men sen så gör de 1, 2, 3 och därefter rinner det iväg. Sen är Falun är otroligt bra att spela på ledning. Men vi måste gå för det, och i slutet så är vi ihåliga. Men vi har liksom ingenting att förlora, och tyvärr så blir det 10-2 till Falun. Ja, vad är det som inte riktigt stämmer för eran del idag? Men vi är för svaga i båda målområdena, skulle jag säga. Där vinner Falun närkamperna. De är starkare på boll, de är först på boll. De är mer giriga än vad vi är idag, och därför vinner de matchen. Sen i slutet, visst, det är jättelätt att spela innebandy när man leder med 7-8-2 liksom. Man har själv varit i den situationen, och Falun kan ju verkligen spela ut sitt spel då. Hur var det att spela med inramningen här idag, helt utsålt SPV? Nej, men det är fantastiskt såklart, och desto tråkigare att vi inte kan bjuda upp till en bättre final såklart. Det är inte likt oss att vi går ner och så som vi gör, men vad fasen. Ja, det är starkt att vi tog oss hit först och främst, men jag hade önskat att det såg annorlunda ut.